den 16, närmare bestämt 16 februari tillfälligt släpp på bolaget. Och nu har vi en hel del grejer här. Jag har plockat ut de jag tyckte var de allra godaste vinerna. Och jag skulle starta med ett vitt vin då från min favoritproducent i Franken. Och han heter Horst Sauer. Och det här vinet är en Riesling Großes Gewächs. Det vill säga ett torrt vin från de bästa klassificerade vingårdsläget. Och det är Am Lumpen 1655. Och det här är alltså VDP-klassificeringen. Große Lage är alltså klassificerade vingårdsläget. Och är vinet torrt därifrån så kallas det Großes Gewächs. Och det har vi alltså här, en Riesling. Och det verkligen utstrålar mineral, men även citrus, stenhet, stramt, ungt. En del stenfrukt som till exempel persika. Men helheten är väldigt stram och ung, fortfarande hög, knivskarp, syra, ungt och oförlöst. Och spikrakt, ett strålande vin, och det här bör verkligen läggas undan och lagra, för det är inte, det är härligt att dricka nu, men det är liksom till sin fördel om det får lagra några år. Mycket bra. Fortsätter med ett vitt vin från Bizkaiko Chacolina, alltså uppe i Basken i nordliga Spanien, där vi har Marco Gore Arbasoak. Det här är Oxer Wines. Det är grönäppligt och det är väldigt mycket ciderton. Det är rent med en aning nötskaliga inslag, mandelskal, äpplen, hög läskande syra. Det är stramt, rent, gott, bara att klunka i sig. Och sen har vi fortsatt då med ett vitt vin. Det här är från Santorini, Argyros Estate, Argyros Cuvée Monsignori. Och det är verkligen mineraldominant, dominerat. Med sten, vulkanighet, fruktighet, gula frukter, ananas, härlig syra, komplext och mycket, mycket gott att dricka redan nu. Har verkligen en lagringspotential dessutom. Okej, jag går över på de röda vinerna, och där har jag ett vin från Bordeaux av Cabernet Franc-druvan. Jag älskar viner från Cabernet Franc, jag tycker de är underbara. Och det här är verkligen flörtigt och charmigt i doften med röda bär, blommor och den här typiska örtigheten från Cabernet Franc. Smaken är precis likadan, och det är balans mellan struktur, frukt och fruktkomponenter. Och det går jättebra att dricka redan nu. Det är verkligen ett matvin och mycket bra pris dessutom. Jag går över till Spanien och den underbara producenten López de Heredia i Rioja. Och det här är Viña Boscoña Reserva 2008. Men det låga priset, det är fantastiskt. Det är sånt vi kan hitta i Rioja. Stora viner, bra viner, långlagrade redan hos producenten, och så kostar de nästan ingenting. Fantastiskt. Det här är verkligen utvecklat då såklart. Av toner av bergolja, pannrum. Det är mörk frukt och det är röd frukt, mycket mineral. Det är komplext. Strukturen är jättefin och ramar in helheten. Och mycket bra balans. Det går väldigt bra att dricka nu till exempel lammkotletter. Det är ju så här jättegott, grillad lammkotletter, och gärna de här röda paprikorna från Rioja som är grillade och marinerade. Supergott, men det går även att spara, för den har ju fortfarande, den kommer ligga på sin peak en bra tid framöver. Sen avslutar jag med en Pinot Noir från Kutch i Sonoma Coast i Kalifornien, USA. Det här är väldigt harmoniskt och elegant, både i doft och smak. Det är slankt med rödbärigheten, fin parfym, blommighet, lätt, behagligt, elegant. Med verkligen fin
struktur som håller i helheten. Ja, det är strålande bra. Och det tyckte jag alla de här vinerna var. De är helt underbara och de är väldigt personliga i sin egen stil. Så jag säger att lycka till med inköp och god fortsättning på februari. Sen har jag ju en del grejer runt omkring mig här. Här har vi ju Motorheads Volka som är provat i tidigare programmet som själva som faktiskt har receptet till detta stod i Sommarström Motorhead. Jag har en jättegod här också som jag inte ens har öppnat en riskinsrete från Syrien. Den är helt underbar. Det kanske blir det lite senare idag. Efter maten, till exempel. Men jag fortsätter och jag rippar på så säger jag skål. Och till vi ses.